Vi var ju för fan på rätt ställe. Hallå. Hallå. Vet du vad jag sett? Du får plats. Alltså, tre villmor. Okej, vad säger du? En. Två. Tre. Men om du ställer på sidan nästan? Eller nej? Nej, inte så. Riktigt. Nej, jag är lite för bredaxlad. Men, hallå. God dagens, folket. God dagens. Välkommen till vår favorithelg. Vi är så taggade. Vårt första hiccup-event. Vår första liten grej. Alltså, det tror jag inte på nästan. Det, alltså, jag kan säga att jag är både nervös och stressad. Mm. Ja, jag kan säga att jag är mest stressad bara. Men jag är typ nervös för jag är stressad för att allt ska funka, vad det vi ska göra. För tanken är så här nu. Och sen så här, hoppas att det kommer. Ja, det är inte det jag har tänkt på. Utan jag har tänkt på, för det första nu, att vi är på kontoret. Och här har vi alla grejer, eller en del av grejerna vi ska ha med till eventet. Dels har vi de här stora förpackningarna. Svinkola kommer vara asballa när vi ställer upp dem. Sen har vi massa grejer till goodiebags. Vi har produkter. Och här har vi påsar. För er som inte fattar det, alltså de här, det är ju, om ni inte beställt från Hiccup innan, det här är ju liksom uppsizade förpackningar. Exakt. Borstförpackningar. I såna här, fast mindre förpackningar, får man borsta i när man beställer. Så det tänkte vi att det var lite roligt att ha stående. De är så snygga. Nej, så tanken är nu att vi ska börja med att bära ner allting. Ner till, för vi är på plan 4, så vi behöver bära ner allt 4 våningar i en trappa. För att de som har nyckeln till hissen, de är borta idag. Så att, så turar vi, såklart. Men jag tror vi ska få lite hjälp här också. Så att jag tror det blir ganska lugnt. Och det är typ bara vissa grejer som väger en del. Men det andra är ganska lätt. Så att, ja. Så, ja. Är det ditt läke nu? Ja. Fan, nu har vi gått upp och ner här nu. Minst, vad är det? 4 på gången. 4. Så, hämtar du bilen nu då? Ja. Så syns det snart. Sådär. Du bara börjar bära in. Jag skulle säga allt borta. Ja. Vad gillar du den här då? Det är fan. Shit, vad precis. Men gud vad stor den är. Ja, den här. Ja, den är jättestor. Ha, gött, flyttfirman. På väg mot innerstan. Ska hämta lite speglar först. 2 stycken som vi ska ha till mekapartisterna. Och sen ska vi lämna allt på Scandic. Det är ett uppdrag det här. Man tänker inte att det är så mycket, men det är fan mycket ändå. Så, nu har vi stannat. Och vi är mitt på Östermalm bland alla. De har riktig panik här, känner jag. Vilma uppe försöker hämta speglarna. Som antagligen är alldeles för tunga för henne. Men jag måste sitta kvar för annars kommer jag bli lappad. Och det är så jävla mycket folk och så mycket bilar. Och jag är lite halvpanik, känner jag. Jag vet inte. Jag är inte van att åka här inne. Men ja, vad gör man inte för att det ska bli ett jävligt bra event? Det här måste se så sketchy ut. Vi skulle hämta de här 2 speglarna nu. Och jag orkar faktiskt inte ta dem. De var så tunga. Så jag liksom gick tillbaka för att sätta mig i bilen, för där vi stod fick man inte stå. Så som inte göra. Och då skulle Emil hämta dem och då tog han båda på en gång, vilket är skittungt. Oh. Och han bara så här sprang dit. Vi stod med skåpbil. Jag bara nej. Och så bara skyndade vi oss. Alla satt där på utserveringen och bara kom i bussen, kom vi där typ också. Jag stod på en bussfil liksom, eller buss. Nej, men så gör man inte. Oj, nej. Men alltså, vad fan ska man, hur gör man ens i Stockholm på sådana här tillfällen? För det finns ingenstans man kan vara. Nej. Det finns inga parkeringar, det finns ingenting. Nej. Jag fattar inte det. Hur är det med så här budbilar och sånt? Nu ska vi i alla fall åka till Scandic och lämna av allting. Sen så är det lite problem dock, för att mer problem. Med allt smink vi har beställt till makeupartisterna som ska sminka det, på den dagen. Rakt här, va? Ja, det... Nej, var det? Helvete. Om 600 meter, håll till vänster. Vänta, kan man köra en lauring här? Shit, vad nervös av bil i Stockholm alltså. Nej, men det var ju... Nej, vi var ju för fan på rätt ställe. Men helt... Oh my... Nej, men sminket vi har beställt har inte kommit.
Så att jag förmodligen måste ner på stan och köpa allt smink som makeupartisterna ska sminka med. Och det är ju en jäkla lista det. Det ska ju vara nytt och fräscht smink. Jag hoppar av. Det blir inget. Nej. Men jag är då själv ägare i Hiccup nu för tiden. Emi droppa. Yes. Inte värt det. Nej, inte det. Nu ska vi försöka lösa allting här så kommer vi tillbaka när vi, ja, om vi nu kommer fram till Scandic, med det sagt. Emil. En halvtimme. Smile. En kilometer. Men det är, du, ja. Jag blir lite rädd när du blir, men det, du klarar det. Ja, men det här är, alltså jag hatar det här. Ja, jag vet. Det här är liksom min mardröm. Vi är framme, men vi hörde att en spegel... Men vänta, är det ett skämt eller? Hur ska jag kunna komma in här? Oj, helt fullt. Alltså, där får jag egentligen... Därför det står en till buss. Ja, men röv. Oj, helvete. Hur ska vi... Vänta, om jag försöker gå in dit då? Ja, fast det spegeln ramlar ner. Där bak. Men alltså, hur ska vi... Inte bra. Men jag hoppas, det kan vara lamporna runt. Och i så fall löser jag ju det nya. Men hade, om det är spegeln som vi har fått låna av Icon Mirror. Det var inte så kul. Vart vill du ha din väska? Ja, du kan väl ställa den där vid sviten. Ja. Perfekt. Det är så förstått. Nej, jag gillar det. Kan man ställa? Det här blir så bra, Emil. Alltså, vad fint. Så himla fint. Och jättemycket växter. Exakt så jag ville ha. En lite fin lounge-soffa här. Man kan gå ner lite här. Massa fönster. Här kommer man gå. Så kommer vi stå här med lite vägg. Här kommer mamma och pappa stå i kassan. Nej, Sasha och mamma tror jag. Ja, Sasha och mamma. Pappa ska mingla runt. Ja, han bara, jag vill gärna prata med alla. Jag bara, okay. Ja, nu har vi lämnat av allting. Men vi kommer inte rigga allt idag, utan det kommer vi göra imorgon. Mm. Och sen ska vi även bo här på hotellet. Imorgon. Till på söndag. Yeah. Kommer mamma och pappa idag eller imorgon? Vet du det? Ingen aning. De har verkligen, de har inte hört av sig. De brukar alltid... Nej, de kommer imorgon. Hade de hört av sig. Vi hörs imorgon. Ja, men god dagens folket. Nu är vi här. Dag 2 och så börjar rigga. Klockan är en bit över 4 och alla här. Pappa där borta. Och sen har vi mamma. Det måste finnas en. Vi har Aisha och vi har Vilma här som håller på att rigga. Det här kommer bli så jävla bra alltså. Så det här är just nu, det här är alltså våran fotovägg som är i, vad är det, 8 olika delar tror jag. Som vi ska bygga ihop här nu till, ja, en slags typ så här 2x2 meters vägg. Vårt första event är liksom inte med någon så här eventforma eller någonting, utan vi står här själv. Hela familjen liksom. Ja, det är fint. Skärmigt ändå. Ja, bara han fick så lite goodiebags. Var det bra? Det går strålande. Strålande. Looking good. Vilma, kan jag få ta ett kort med dig? Packar du goodiebag? Du, du vet, jag är ju på packavdelningen. Ja, vi såg dock att du packat två fel här. Ja, men det var... Så får ni något extra så är det han. Så, det är en bra goodiebag. Först och främst så får man lite godis. Men vill inte ha godis. Det är Tutti Frutti som är sponsorer här. Deras nya smak, chili fruits och original. Sen så får man ett rouge från Hicka. Och det här är i färgen Passion. Så fint, älskar den. Eller så får man ett läppstift. Och det är Red Carpet, vår röda. Och sen till sist så får man... En hiccup kepa. 100% återvunnet material. Hur nice. Hur snyggt. Så inte så fin. Det var ingen bra frisyr till det. Men det är det man får. Och så ett litet tackkort. Så står det lite grejer.
kolla här. Nu har vi äntligen fått hela det här produktbordet klart. Så man kan kolla lite borstar här. Känna och klämma. Man kan kolla på de här. Och sen en till. Nej, men vi har gjort så att vi, när vi skickade hit alla produkter och sånt, så hade vi dem i lådorna sen innan, bara för att det inte skulle ta så mycket plats. Så nu håller vi på att packa i dem i lådor. Ja, då måste man dra ihop alla lådor först och sen packa in och grejer. Men ja, vi är snart klara. Nu är produktbordet klart och det blir mycket bättre nu. Ja, nice. Mamma läste sista. Jävlar, men cool hon. Du är så cool mamma, det är helt sjukt. Man fattar vad jag har fått min coolhet ifrån. Ja, exakt, vad du har fått. Mm. Vi känner oss klara för just nu i alla fall. Så att vi går och käkar och sen så ses vi imorgon. För att vänta. Har du redan sagt det? Nej, men typ. Jaha, vi ses imorgon då. God morgon folket. God morgon. Idag är dagen. Spännande, dock blev inte mitt smink så bra idag. Men nej, inte mitt heller. Vad ska man göra? Nej men alltså, jag har inte varit nervös för det här innan. Förutom typ när vi åkte bil och det där då. Vi var ju för fan på rätt ställe. Men i natt har jag alltså inte kunnat sova. Nej. Jag har vaknat tror jag 15 gånger. Och jag har haft två drömmar om eventet. En att det typ inte kom någon. Och en att det typ såhär, det kom en del, så var det bara typ våra kompisar som... Och nu i morse typ såhär, har vi suttit och nojat bara såhär, nej. Alltså, hela frukosten, vi bara, alltså vi får nog vara inställda. Det kommer så mycket. Men som tur nu så vet vi i alla fall att det är lite folk redan i receptionen nu. Och det är en timme kvar här nu. Alltså, så att, vi är så taggade på att få träffa några av er i alla fall. Mm. Snacka lite, också här live vad de tycker om borstarna liksom. Det ska bli kul. Ja, skitkul. Är det du som är säkerhetsvakt eller? Är det någonting så har jag kontroll. Over and out. 10 sekunder kvar. 9. 8. Jesus, det kommer nu sen bara. Det kommer en. Men nu är klockan typ precis 12. Vi ska släppa in lite folk. Det är tydligen en som har väntat här, eller fler. Sen 8 i morse. Ja, alltså, hur sjuka är ni? Helt galet för mycket folk, kolla. Det här är ju denna Lisebergskön där. Det är ju liksom längre kö än vad det är till Helix. För att få sminkning häng. Det här måste bli sjukt. Var det tomt? Vi har packat in allt. Sjukt. Här. Jag är helt död. Men shit vad lyckat. Alltså, tack till alla som kom. Ja men verkligen. Nej, men ni galet. Ni är så grymma. Jag tror inte ni förstår. Så jävla roligt. Och det har verkligen varit ett genuint tack till alla vi har snackat med och alla konversationer. Det har varit jättekul. Så roligt. Och det är så, ja, men verkligen så jävla trevliga folk. Alla var så supertrevliga och jättepratglada. Och liksom, man är verkligen typ, så fort efter första liksom kom in, då började man så här. Ja. Skönt. Så inte nervös längre, nu ingenting. Nej, inga problem. Det är som om liksom bara 100 kompisar kommer. Ja. Det var det kändes bra, jag håller med. Folk märkte också det, bara, nu har du lugnat ner dig. Jag bara, nu. Men man visste inte början, man var lite stressad. Nej. Men, nice. Bra jobbat. Första eventet, den. Skitbra. Så att, ja men, nej, men tack till alla som har hjälpt till idag och tack till alla som kom. Mm. Så får vi väl hoppas att om ni kanske vill att vi kommer till resten av Sverige någon gång. Vi får se. Nej. Det är klart att kommentera om ni vill det såklart, ja. Så läser vi det. Tack så mycket för att ni kollade. Vi syns som vanligt i nästa video. Ha det gött. Ha det gött. Hej.